Sara och Lukas köper ett hus för 2,3 miljoner och frågan är vilket belopp ökar deras årliga räntekostnad om banken höjer räntesatsen med en halv procentenhet? Och det första jag måste veta, det är hur stor låneskuld har de? Låneskulden då. Och de lånar till 80% av det här huset som de köper. Så om huset kostade 2,3 miljoner så lånar de till 80%, alltså 0,8. Och det gör att de lånar till 1 840 000 kronor. Och höjs räntan med en halv procentenhet så ökar räntekostnaden med motsvarande andel. Så om räntan höjs med 0,5 procentenheter då, så betyder det att deras ränta som de måste betala, så höjningen av räntekostnaden blir. Då tar jag det belopp som de har lånat, 1 840 000 kronor, multiplicerat med höjningen i procentenheter, alltså 0,5 procentenhet, 0,005. 0,005, en halv procentenhet. Och så räknar jag ut det. Det blir då 9 200 kronor. Så svar. Räntekostnaden ökar med 9 200 kronor.